Säger man här, PO här nere i vinnarcirkeln, vinnartribunen efter att Charlotte Viking har vunnit. PO, nu står du ju vän med ryggen. Du måste ju se publiken och kameran också. Ja. Grattis till det här. Tack för det. Det var välbekommet. Välbekommet var det. Hur upplevde du loppet? Ja, det var bara de sista 300 metrarna som var spännande. Före det var det inget spännande. Ja, nej. Men då satt han där han skulle sitta. Ja, vilken härlig häst det är. Ja, det visst är det. En riktig kämpe. Vilket härligt gäng ni verkar vara. Ja, verkligen. Det är ett sånt här gäng som man så att säga ska äga häst tillsammans med. Då är det verkligen roligt. Någonting säger mig att det blir lite fest ikväll. Nej, det har redan varit fest. Ja, ni firar i förväg så ni visste att ni skulle hinna med det. Ja, vi visste det. Vi startar tidigt. Ja. Det är så det med på årgäng så måste man börja tidigt. Och det viktigaste är att vi vinner och det känns runt. Ja, det är som de brukar säga i OS-sammanhang. Det viktigaste är inte att delta, det är att vinna, eller hur? Jo, precis. Stämmer. Framförallt på årgängstravet. Och nu säger Anders Holmqvist någonting här. Johan, du måste premiera Elsa där, våran skötare. Hon är fantastisk. Ja. Skötaren Elsa är fantastisk. Och nu ska vi se vart Johan Olsson tog vägen. Han är där. Ja, vi måste ju prata med hästens tränare och kusk också, Magnus Jakobsson. Ja, fan vad roligt det är, Magnus, säger de. Ja, det är det verkligen. Jag tycker det var skitkul. Och du är ju skitig också. Ja, det är med. På vilket sätt var du skitkul om du utvecklar? Ja, men det är med det här ägargänget här. Det är sina riktiga skövningar och sen med hästen också. Han har gjort många bra lopp och det har inte riktigt fått stäm för honom och sådär. Men det gjorde det idag. Hur länge har han varit hästägare hos dig? Ja, men Pia har ju varit med sedan jag började. Så det är väl bara nu då, 28 år eller någonting. Du, de står ju för stallnamnet Let's Dance och säger att samtliga skulle vilja vara med där. Passar du också in i den bilden? Jag gör nog ingen succé där skulle jag tro. Inte? Nej, verkligen inte. Är du ingen dansare av det? Nej, jag inte. Kan du sjunga då? Inte det heller. Men köra häst och träna kan du i alla fall? Något bättre än sjunga. Du, vad säger du om loppet som det blev för er en del? Jag trodde det skulle bli väldigt svårt att räcka fram när det gick så sakta första varvet. Men samtidigt hade jag Kalle framför mig där och förstod att jag skulle få en bra rygg att gå i där. Så fick jag ju spara speeden till in på upploppet där och det, då bet det väldigt bra. Är det just speeden som är det främsta vapnet för Charlotte Viking eller? Ja, det vill jag nog påstå. Han är väldigt, väldigt snabb. Ja. Hur är hästen där hemma? Mycket trevlig. Han är som en gammal gubbe. Ni är lite lika där? Ja, vi är väldigt lika. Hur skönt kändes den här STL V75-segern? Ja, men den är jäkligt skön och speciellt att det är i årgäng tycker jag. Det är jäkligt häftigt. Vad säger de om den tappra publiken här idag? Ja, de kämpar på, men de kanske har fått lite förfriskningar så de håller värmen. Det kanske du får senare ikväll också? Ja, det är ett antal på imorgon, så det blir nog dåligt med det. Varför är det så tråkigt? Ja, det måste ju dra in pengar också. Precis. Du, stort grattis och försök njuta av den här segern nu då. Det ska vi göra. Grattis. Tack. Magnus Jakobsson, tränar och kör. Charlotte Viking. Och vi ska sticka emellan och säga att det blev faktiskt dött lopp om andra platsen mellan 3 Behind Lord och 10 Denarius. Dött lopp om andra platsen alltså mellan 3 Behind Lord och 10 Denarius.